här är GAA11, en GSM 3G, 4G och Wi-Fi-antenn som är vattentät IP65. Den klarar frekvensband med från 700 upp till 2600 MHz. Så den klarar alltså även de låga Wi-Fi-banden och alla mobilnäten som vi har i Sverige utom nätet. Den har en 2,5 meters kabel och på kabeln så finns det också en gummipackning som gör att man kan få en vattentät anslutning neråt i till exempel ett apparatskåp. Antennens kabel kan även dras ut på sidan för det går att öppna slitsar här åt olika håll så man kan dra ut antennkabeln. Antennen monteras med hjälp av 2 stycken skruvar i underlaget. Den här antennen behöver inte jordplan utan kan monteras på i stort sett vilken yta som helst. En kompakt, prisvärd apparatskåpsantenn som dessutom har en hög miljötålighet. Antennens plastkapsling den är också ursäker om du vill montera den här i lite mer utsatt. För mer information besök vår hemsida www.duo.com eller slå oss en signal på 08 659 4300. Tack!